Hej, det är Filip här igen och välkommen till del 2 av Let's Play Minecraft. Och som ni ser så har jag ingen mat kvar. Jag behöver verkligen hitta ett äpple här. Men eftersom jag kör till peaceful så för jag ska ha fullt liv så jag har gått ner till 5 liv. Så jag måste verkligen hitta mat. Så det enda jag gjort sen ni har gått och varit och typ försöka skaffa mat och sånt. Odla träd. Men det har inte gått så bra så jag har fått farma lite. Så här håller jag på med det, men ja, det verkar inte hända något mer. Sen har jag fått iron sword som jag hittade i förra avsnittet och så är en iron grip kvar. Jag har fått väldigt mycket trä, eller väldigt mycket, men så har jag också lite dirt. Ja, så har jag tänkt att börja bygga ett litet tower sen, men för jag måste skaffa mat. Och så kan ni se så här så kan man lägga det till lite. Oj, jag måste ha lite. Men varför går det inte? Jaha, då laggade jag kan inte skriva i chatten. Skitsamma. Kör lite högre sound som ni hör. Kanske inte är så intressant att se på det här, men jag ska nog börja och ta bygga lite. Så fort under 700. Jag får bort den så långt bort med space. Ja. Fick vi honom. Ingen aning om honom. Men ja, då håller jag på med del igen med del 2 så här för att jag så på nyckeln och har fått stå här inne. Så här är min furnace, crafting-toolet och jag får fortfarande natt, det är lite jobbigt. Men den där måste bli klar snart. Jag måste ha mat. Behöver byta vatten nu. Sätter vi en lite gunga här. Så att det försvinner. Så. Så, och nu sätter vi på vattnet igen. Och så. Så borde kanske gå lite bättre. Men jag ska få vattnet ut. Nej. Han har ett coolt stråle där. Inte intressant. Ska jag smälta glas? Jag gör vad man måste glas till. Så. Ja, men som ni ser så går det inte sådär jättebra på min server. Jag ska ha lite glas. Och sätta. Så vi in lite kul.
får vi lite ljusare. Oj, fail. Jag som kör på Peaceful och så kör jag på Hamachi så det blir så. Yep. Och nu börjar jag lägga lite så jag så här. Så. Nu så sätter jag glas där. För på nätterna så ser jag inte när det kommer mot. Jag gör en liten glasruta här. Eller glasruta. Och så sätter jag två ner. Och sen så har jag tänkt att börja bygga, eller mina lite faktiskt. Det har jag inte gjort. Behöver inte mer glas. Den här sista och sätta. Jag har väntat till idag och så börjar maja lite. Jag har börjat, en zombie. Zombie, kom. Använder lite PvP-skrift där ja. Growth här. Jag har börjat på växa lite. Nej, det var inte. Se för att träd börjar växa. Nope. Okej, ett skeleton. Jag tror jag går tillbaka. Oh fuck, jag kommer dö. Shit. Det var nära. Så jag går in och ställer mig här med ett liv kvar. Kolla jag ser ut. Lite mycket pilar i mig kanske. Skitsamma. Fick jag på den pilbåge med en pil. Fast tänk om det kommer ner en creeper. Inte bra. Här är mitt skydd. Den här skeleton var riktigt jobbigt. Så vi får se hur vi överlever det. Så man var ut. Men jag var ju hämta en till. Okej, en enderman. Jag tror jag ska börja gå här fri. Och så är det dags att gömma sig igen. Kanske det också smälta ett glas till och sätta. Oh my god, ett liv. Jag kommer stordö ifall det kommer någonting nu. Se vad det är för en mobs. Inga mobs kvar utom enderman. Nej. Nej. Ja.